Här ska det bli ägghalvor med stenbitsrom och räkor. Midsommar 2020 kommer nu att invigas. Ställ den där så har du... Har du PR nära där? SMHI. Då är det den melodin som går på. Jaha, som inte har de har alltså använt... De har liksom anammat alltså. Ja, exakt. Det är av misstag såklart. Jag tog en bild i smyg när du inte visste om och så ser man vad jag lägger. Även fast jag står så här. Så kommer alltid vara snabbare, starkare, smartare, bättre. Ja just det, det var ett tag på... Ja, jag gillade det klicket i den. Ja, den är underbar. Ja, jag gillar klicket som det här då. Sen att den är också. I have an important message. 76.00. Nej, den är så jäkla rolig alltså. Men jag såg den först inte sen. Svaret med telefonen. Ja, har du gjort den då? Alltid. Va? Alltid. 25511.